Välkomna till Samtidigt podcast onsdagen den 3 november. Jag hoppas att ni där hemma inte har lidit allt för mycket av att det inte var något avsnitt i fredags. Jag heter Erik Dahlin, jag är programledare. Med mig har jag Dick Eriksson från Samtiden. Välkommen. Tackar, tackar. Vi har inte med oss Linus Bylund idag heller. Därför att vi spelar in allting på samma dag. Så att han var ju frånvarande förra onsdagsavsnitt för en vecka sedan. Och det här onsdagsavsnittet spelar vi in samma dag, som sagt. Så får det bli. Och vi har ju stretchat ut det här lite grann. Istället för att släppa två avsnitt per vecka och sen inte släppa något på ett par veckor, så släpper vi ett per vecka. Just det, att vi håller onsdagarna så att det blir lite kontinuitet. Ja. Ja. Precis, men det här onsdagsavsnittet, det kommer vara lite annorlunda, för att vanligtvis så tar vi upp fem nyheter på onsdagarna och analyserar dem. Men det kommer vi inte göra idag. Men innan jag går in på vad vi kommer göra idag, så kan jag berätta för de som tittar på YouTube varför jag är klädd som jag är. Vi tog upp lite beröm förra fredagsavsnittet. Det var ju beröm, Bond och någonting mer. Och då fick jag omdöme eller beröm för att jag var så välklädd hela tiden, och då råkade jag nämna det, att ja, men det är ju bara här. Jag är vanligtvis hemma och sådär, går jag runt i luvtröja. Ja, just det. Ja. Och då trodde inte du på mig, Dick. Och så, nej, tänkte jag, du går alltid runt i slips och vit skjorta. Ja, precis. Och då fick jag lite kommentarer också på YouTube, under YouTube-klippen, att ja. Ja, men det vore kul att du klädde dig i luvtröja nästa fredag. Men nu blev det onsdag för sig, men det är ju som ett fredagsavsnitt. Precis, fritidsklädd, ja. Ja, det är lite casual Wednesday. Just det. På svenska blir det bekvämlighetsonsdag, eller vad? Ja, precis. Avslappnad onsdag, kanske, eller något sånt där. Ja, informell. Just det, ja. Det kan det vara också. Nu ska jag berätta om vad vi ska prata om idag. Vi kommer börja med ett folkhemstema, sjukpenningen. Nästa onsdag kommer vi ha ytterligare ett folkhemstema. Och efter sjukpenningen så kommer vi prata om lite kommunala opinionsmätningar, och i synnerhet Sölvesborg. Men först ville du prata lite grann om Janne Josefsson, va? Just det, precis. Jag tycker man kan ta upp det. Det kommer att vara tidlöst, så att säga. Och det är en av de mest klickade artiklarna på Samtiden också då, den senaste tiden. Och det är ju att han han är ju kolumnist i Dagens Nyheter. De vill ha några seriösa där också, tydligen. Ja, de är inte bara kommunister utan kolumnister också. Just det, precis, precis. Och där går han till svidande kritik mot journalistkåren då, deras agerande efter Lars Vilks tragiska bortgång. Att många har ju liksom då försökt att framställa det som att de var med på att han var viktig för yttrandefriheten. Och det konstaterar Jan Josefsson att det var de inte alls. Och också då i ledande, och det gör det ju extra intressant, liksom att han pekar på att flera av Publicistklubbens ordförande hånade Lars Vilks medan han levde. Och sa sånt som att han kallar honom feg till exempel när han kritiserar, alltså det ordet är ju helt groteskt i hans sammanhang, att kalla honom feg. Och någon annan sa att Vilks är osmaklig, liksom. Alltså det, sån här omdömen som gör att man inte förstår yttrandefriheten. Och det är ju rätt allvarligt när Publicistklubbens ordförande, alltså det som ska vara den främsta förtroendeposten bland i journalistkåren, så att säga, uttrycker på det sättet. Och det som har retat upp Josefsson, det är ju då att man nu helt utan självrannsakan och självkritik pratar då om Lars Vilks, som de ju borde be om ursäkt för att de kränkte under hans livstid då. Och jag tycker det är en helt korrekt beskrivning. Janne Josefsson följde ju med Lars Vilks när han var
på en del suspekta sammanhang så att säga, och Lars Vilks försvarar ju det med att säga att ja, men det här är en del av konstverket, att liksom ta upp det och diskutera det i alla möjliga olika sammanhang. Så att han, och det var ju den attityden Lars Vilk hade hela tiden, därför han kunde vara så lugn mitt i stormen, var ju just att han såg det som ett konstnärligt arbete, medan alla andra diskuterade ju då de här principerna och värderingarna och det. Och det, jag kan inte bedöma konstverket, utan jag bedömer just att han har rätt att göra rondellhundar av Mohammed, på samma sätt som Monty Python hade rätt att göra filmen Life of Brian, som driver med kristendomen och judendomen. Det har hela tiden ställt de som försöker hävda att man ska inte kritisera islam, liksom, det finns ingen mening med att göra det. Då har jag alltid frågat, du tycker det var fel av Monty Python att göra den där filmen då? Nej, det var det naturligtvis inte. Så jag vet inte var det där kommer ifrån, liksom, att hela tiden är det som tillhör vår krets, det får man skämta om. Men det som tillhör någon annans krets, det får man inte skämta om. Och vad är det om inte segregation? För det var så Jyllandspostens kulturredaktör resonerade 2005 eller 2006, då när man publicerade en hel sida med 20 stycken Mohammed-teckningar. Var just det att, nej, men nu har vi så många muslimer i Danmark att Danmark är, eller de är en del av Danmark, och då är också drift med islam en del av Danmark, om man vill vara en del av Danmark. Och det var därför han publicerade de teckningarna. Och det tycker jag är helt rätt. Liksom. Vill man vara en del av Sverige, den svenska gemenskapen, då måste man acceptera att här råder yttrandefrihet och här skämtar vi om religion. Och det, svårare än så är det inte, men här bygger då, och särskilt från vänsterhåll då, bygger de hela tiden in konstiga problem. Som jag ju tycker bottnar i att man är egentligen mer för segregation i vänsterkretsar än vad man är i sverigedemokratiska och högerkretsar. Liksom. Alltså, vänsterns största mardröm, eller en av de stora i alla fall, det är ju att de har välkomnat massa människor hit som är inkompatibla, ja, med vårt samhälle. Ja. De kanske funkar bra i det samhälle de kommer ifrån, men här så fungerar det bara inte. Och deras största önskan är då att man bara ska lägga locket på. Vi med hög skattekraft i de svenskomogena samhällena ska bara fortsätta betala pengar, och till deras skolor kostar dubbelt så mycket per elev, och de har mycket större polisnärvaro och det ena med tre. Vi ska bara vara glada och ska vi betala. Mm. Och sen så ska vi liksom inte lyfta på locket till några unkna värderingar som kan pysa ut. Nej. Och det är det Lars Vilks gör, ja, här. Han blottlägger ju de här människorna. Mm. Och jag tror inte det, återigen, jag sa det här för några veckor sedan också, att jag tror inte att hans gärning var liksom på något sätt riktad mot muslimerna. Nej. Jag tror inte han någonting mot, nej, dem överhuvudtaget. Eller inte mer än någon annan religion så där, ur principiell synvinkel. Men han ville ju liksom dels då kanske skapa det här konstverket och gentemot sina konstnärskollegor liksom föra en diskussion om var sätter man gränserna för konsten. Mm. Men det som hände var att han drog ner brallorna på etablissemanget. Mm. Och det tycker jag också att även om nu, jag ska inte nämna dem i samma mening, så därför sätter jag punkt nu. Och så pratar jag om en helt annan person, nämligen Rasmus Paludan, som han är ju som en elefant i en porslinsaffär. Han kan ju inte föra sig bland vanligt folk liksom. Går ut på torg och bränner böcker och Koranen då. Mm. Men han drar ju också ner brallorna på etablissemanget. Mm. För att det blottlägger det här att de här människorna accepterar ju inte, eller många av dem, absolut inte alla, men många av dem accepterar ju inte, som du var inne på, våra värderingar. Att i Sverige och de nordiska länderna, där får man häckla mot religioner. Mm. Man får kritisera. Passar inte det, ja, då får man ju antingen lämna sina värderingar hemma, eller så får man ju faktiskt åka tillbaka. Ja. Då. Precis, jo, men det är ju det
provokationen är ett redskap för liksom, att blottlägga det folk faktiskt tycker. Och när man brände Koranen nere i Malmö där, att det blev upplopp och så vidare. Det blottlägger liksom att här finns det människor som inte accepterar grundläggande svenska värderingar. Och då måste vi hantera det på ett eller annat sätt. Så att jag tycker liksom provokation ska ju inte användas dagligen och hur som helst. Men just i frågor som upplevs som känsliga och besvärliga och nya och så vidare. Där är provokation ett sätt att klargöra vad striden handlar om. Mm. Därför att om man tänker så här, om man inte blottlägger de här strömningarna. När kommer de poppa upp då? Ja, exakt. Ja, till exempel så poppar de ju upp, kanske inte exakt de här strömningarna, men det här med att man har nämndemän som säger att nej, men den här mannen kan man ju inte straffa för att han var ju av en finare familj än flickan. Ja. Det är ju en del av liknande tankegods. Mm. Och det är väl mycket bättre att det poppar upp liksom i form av att man inte kan tolerera karikatyrbild av profeten. Mm. Än att vi upptäcker det först när liksom hela statsapparaten är infiltrerad. Precis. Mm. Nej, det du nämner ju, det är två centerpartistiska nämndemän i en tingsrätt som, och eftersom de var två så kunde de slå ut den andra och ordföranden då genom att de friade då på liksom en sharia grundlag eller sharia grund så att säga. Jag kommer inte ihåg om det var våldtäkt eller sexuellt ofredande fall. Vi ska inte ha sånt. Va? Men det dyker upp hela tiden. Det har varit prat om vägspärrar i Göteborg då, kring förorterna där. Liksom att klaner ordnar egen lokal polis. Så att säga. Det är också ett fullständigt avsteg från den svenska grundvärderingen om att vi har en demokrati här och i statsmakten så finns det en som är demokratisk, så har vi en poliskår som ska upprätthålla ordningen och bara de ska göra det, inga andra. Det är alltså motsatsen till klansamhälle. Och då måste vi som inte vill ha klansamhälle, vi måste ju upprätthålla de svenska värderingarna. Mm. Och det är ju lite läskigt här, för jag lyssnade på en podd i veckan, jag kommer inte ihåg vilken, men det är så att den svenska konstitutionen är ju ganska löst skriven om man jämför med den amerikanska. Ja. Så att, och med det innebär ju i sin tur då att om 51% av de röstberättigade i Sverige vill ha sharia-lag och stena otrogna kvinnor till döds, då kommer det bli så. Ja, med ett val emellan då, om ska ändra grundlagen så är det två beslut, men med ett val emellan, det är den enda skillnaden så att säga. Och där har ju andra länder mycket hårdare regler kring hur grundlagen ändras. Ja. Mm. Och om vi då har ett parti nu som vill till exempel bränna ner Nimis, och man vill, nu pratar jag om partiet Nyans. Ja. Jag vet inte riktigt hur de ser på det här med blasfemi, men jag tror att ja, exakt. För det är FN dominerar, alltså det är många hyllar FN, men eftersom mer än hälften av jordens länder består av icke-demokratier så har de ju majoritet i generalförsamlingen. Och det gör ju att de också styr kommittén för mänskliga rättigheter. Och där har man ju röstat igenom att blasfemi är något annat än yttrandefrihet. Så enligt FN så ska det vara förbjudet att göra handbeteckningar och sånt. Mm. Men det har ju ingen verkan eftersom det som går i generalförsamlingen tas aldrig på allvar. Det är bara säkerhetsrådet i FN som har betydelse. Ja, men barnkonventionen? Ja, men den har väl tagits i säkerhetsrådet då. Jaha, okej. Okay. Ja, i alla fall, det är ju en rekommendation, så det här, Sverige hade ju inte behövt att ta in det. Nej, men det blir ju, det där är ett sluttande plan. Ja, och det blir ju ett informationsunderskott. Mm. För då står det då personer med en plattform, politiker eller journalister eller debattörer som har då fått en plattform av given av skattemedel, oftast public service då. Mm. Och så kritiserar de partier som inte ställer upp att göra barnkonventionen till lag. Och då kanske man
säger samma sak då om mänskliga rättigheter. Mm. Inte imorgon, men kanske om 15 år. Mm. Och där ingår då blasfemitänket. Mm. Ja, och det, alltså det är inte osannolikt. Alltså, om någon hade sagt för 20 år sedan, tror du att FNs barnkonvention kommer bli lag i Sverige? Nej. Då hade man ju bara skakat på huvudet. Liksom. Mm. Men ja, nu gled vi ut lite ja, grann också. Det som är viktigt är att man har yttrande, för det bör man också tänka på när man säger att det är lite obehagligt. Jag kan förstå det, att det är lite obehagligt. Varför ska man skämta om islam? Och den personen som säger det kan ju tycka samma sak om kristendom också. Så att säga, att man gillar inte det tonfallet, och det kan jag ha full förståelse för. Men då ska man tänka på det, att det första en diktator gör är att avskaffa yttrandefrihet. För det är liksom kärnan till ett fritt samhälle och ett fritt tänkande. Och då måste man faktiskt acceptera att det kommer en del tankar och idéer som man inte gillar. Och det är så oerhört centralt att förstå det. För att om man inte förstår det, då är man egentligen, enligt mig, inte demokrat. Utan då är man totalitär. Då vill man att mina åsikter ska alla andra följa och inte sina egna. Utan det är jag som bestämmer. Och det är så bygger inte upplysningen västerlandets grundläggande värderingar på, som nu som förut kallades liberala, men som jag tycker nu ska kallas konservativa. Eftersom många liberaler gör ju avsteg här ifrån och är emot yttrandefriheten och för blockeringar och avstängningar och allt det där. Va? Så att västerlandets upplysningstradition är en konservativ idé som är grunden till vårt välstånd. För det är därför västvärlden har kunnat utvecklas under några hundra år här på ett sätt som ingen annan civilisation har gjort. Och gett oss all teknik, all medicin och allting. Det är västvärlden som står för det, eftersom vi har yttrandefrihet och människans fria tanke hyllas. Och det måste vi fortsätta göra, tycker jag. Mm. Och det är lite svårt att se kopplingen då till att man måste göra såna här karikatyrer eller bränna koraner för övrigt. Men det är ju, återigen, det är ju inte riktat, tycker jag då, mot muslimerna egentligen, utan det är ju riktat mot etablissemanget i Sverige och i Danmark som tycker att vi måste behandla andra människor annorlunda än vi behandlar oss själva, så att säga. Ja, precis. Mm. Det är en kombination där av att tvinga fram de som smyger med sina totalitära tankar och de som smyger med att de egentligen är segregationister då, men hävdar att de är invandringsvänliga. Men de håller isär folk och bedömer folk. De kan man ju kalla verkligen att de ser människor i vi och dem. Mm. Vi kan skämta om religion när det är kristendom. De ska inte behöva göra det. Liksom, det är en uppdelning som man gör. Och provokationen tvingar fram diskussion om det, och det tyvärr behövs. Men det är typ som att, nu kommer jag på en liknelse här. Synd att inte Linus var, han gillar ju mina liknelser. Men det är typ som att någon skulle påstå så här, men vargar, de river får. Mm. Och sen så finns det andra i samhället som säger, nej det gör de inte, du är varje rasist. Ja, just det. Det här får du inte skriva, du får absolut inte skriva om det här. Ja, men då gör jag ett experiment och låser in liksom vargar i ett häng med massa får då. Mm. Ja, och så visar det sig att vargen river fåren. Det är inte så att den personen är fårhatare eller varghatare. Nej, utan man konstaterar faktum. Ja, varghat, precis. Utan det är bara så här, det har ingenting mot vargen. Det är liksom, det är sådana här liksom. Mm. Men däremot, för att bevisa för de här som vill inskränka hans rätt att påstå det här och föra det i bevisning, så var han tvungen att göra det här experimentet. Det är lite grann så. Ja, det kan man säga. Ja, precis. Mm. Byter ämne. Mm. Sjukförsäkringen diskuteras allt flitigare. Du skrev en debattartikel om det här, Dick. Eller refererade till en debatt. Ja, förlåt. Ja, precis, så, exakt. Kring riksdagen där det har ju kommit i gungning eftersom coronapandemin gjorde att man lättade lite grann på sjukpenningsreglerna. Då. Att det är ju, om man ska ta det från början, strikt så att
fram till den 180:e sjukpenningsdagen så ska ju Försäkringskassan då utreda om den här sjukdomen gör att man kan utföra annat arbete inom ja, samma arbetsområde så att säga. Så att förlängning efter den 180:e dagen gäller om man då inte kan göra det, om man inte kan ta det arbetet. Och efter 365 dagar, då är det så att man prövas mot den vanliga arbetsmarknaden. Så att praktiskt sett då, om man är anställd på företag och är truckförare till exempel, och så har man fått någon skada i handleden som gör att man kan inte hålla i någon spak längre. Ja. Då kanske man inom först blir man sjukskriven då, ja. Och sen när de säger att nej, men det här är en långvarig skada, då tittar man, okej, kan den här personen bli omplacerad inom företaget? Mm. Och om inte det heller går, om företaget är väldigt litet eller så. Ja, det står det att den här 180, det här från Försäkringskassan då. Medarbetaren har bara rätt till sjukpenning då efter 180:e dagen i den omfattning som personen inte kan utföra något arbete alls hos arbetsgivaren. Ja, hos arbetsgivaren. Ja, bra. Det var, 180, då är det inom det arbetsgivarens domän. Och nästa steg då, 365, är då ska man prövas mot hela arbetsmarknaden. Så att om man har ont i handen där så kanske man kan vara göra någonting annat då på någon annan arbetsplats. Och då är det så att man prövas i hela landet, så man kan göra det i någon annan stad då så att man behöver flytta. Och det är den regeln som nu då en riksdagsmajoritet vill se över, och där också då Sverigedemokraterna stödjer den översynen då. Och då har Julia Kronlid då som är SD-ledamot i socialförsäkringsutskottet sagt att det måste bli mycket tydligare vilka yrkesgrupper som man ska prövas mot. Så. För att nu prövas det alltså mot hela arbetsmarknaden, och det man är ute efter här, det är väl att man ska prövas inom de yrkeskategorier som man har jobbat inom. Att man ska inte behöva byta helt och hållet arbetsuppgifter så att säga. Att det är för långtgående så att säga, och skapar... ja, en anledning är ju också att... Om man har den här väldigt öppna, då är det ju väldigt många som blir nekade sjukpenning om de inte tar helt andra arbeten då. Ja, vad tycker du om det här då? Jo, nej men alltså det är ju en sån svår avvägning, för det var ju då när det var ju alliansregeringen som skärpte upp reglerna att man gjorde det har väldigt tydliga skäl, vilket statistiken visar att 2002 då var det 860 000 personer som var sjukskrivna. Och nu är det ungefär 600 000, och då hade det gått upp från 2010 där det var nere i 475 000. Men... Så det har varit 860 000, för att Göran Persson gömde ju undan folk för att han ville få ner arbetslöshetsstatistiken och visa goda siffror där, så var det lättare för folk att stanna kvar i sjukpenningssystemet. Så där var det uppe i nästan 1 miljon då när alliansen tillträdde, och det var då man sa det här med arbetslinjen och att utanförskap kallas det då, liksom när människor beviljas slentrianmässigt nya bidrag som sjukskrivna. Och dessutom hade du förtidspension som det hette förr. Nu heter det, ja, nu tappar jag namnet på det. Men i alla fall, det kallas fortfarande förtidspension i vardagligt tal. Det var uppe i 550 000 då, Göran Perssons sista år. Och det är nu 263 000. Så det har liksom halverats där, och även sjukskrivningen har gått ner mycket. Och det är en del i den här arbetslinjen som alliansregeringen förde. Och arbetslösheten ligger ungefär, om man nu har 100 000 som spelrum, ligger still. Va? Så att den här
politiken om att minska utanförskapet då från början av 2000-talet, den har ju varit ganska framgångsrik. Och det är det som gör att statsfinanserna har varit goda, även om vi hade finanskrisen 2008 och nu coronakrisen 2020, så har de svenska statsfinanserna varit goda och man har kunnat göra insatser när coronan kom här nu, alltså göra såna här brandkårsutryckningar och skicka in pengar på olika sätt för att lindra verkningarna av den här turbulensen då i ekonomin och så. Så jag tycker i grunden har de här skärpningarna som alliansregeringen gjorde i de här bidragssystemen varit goda, men sen är frågan, har de blivit för hårda? Och det är ju det som är liksom diskussionen då. Man har lättat lite grann även under 10-talet på lite olika saker. Och just i anledning av coronan så togs den här prövningen på 180 dagar flyttades till 365 dagar. Så att man har liksom lättat upp eftersom en hel del människor har hamnat i en situation som egentligen låter orimlig. Men det är ju så jäkla svårt att avväga. Jag har suttit i, de finns väl inte kvar nu tror jag, men socialförsäkringsnämnd fanns det inom Försäkringskassan som jag satt i på, när var det nu då? Ja, det var ju på 90-talet faktiskt, det är ett tag sedan. Men det var dit man överklagade om man inte godkände försäkringstjänstemannens beslut. Så fanns det då en nämnd som hanterade detta. Och, så att vi granskade då sådana överklaganden. Och det jag lade märke till då var att de som hade svårast att få en rimlig bedömning, det var ju liksom de fallen som man inte kunnat förutse. Väldigt märkliga fall, väldigt individuella fall. Och det är alltid en byråkrati som ska ha bestämda regler, och bestämda regler ska vi ha därför att alla ska lika behandlas. Det ska inte spela någon roll om man är 30 eller 50 år, eller man eller kvinna eller vad det nu är. Alla som drabbas av en viss sjukdom ska behandlas lika av Försäkringskassan, och då måste ju reglerna vara strikta och bestämda så att alla behandlas enligt just de reglerna. Och inte som i stora delar av övriga världen så är det korruption. Det är alltså kontakter att man kan, och att man kan liksom på något sätt byta med någonting eller sådär. Det är väldigt vanligt. Och det är ju jävligt skönt att vi inte har, och framförallt inte har haft sånt i Sverige. Utan att det är baserat på reglerna som man följer det här. Och då blir det situationer där människor hamnar i kläm. Men frågan är hur mycket man ska lätta på reglerna, för att man vill ju inte hamna tillbaka i att en halv miljon till går på bidrag, alltså tillbaka till läget i början på 2000-talet, 00-talet. Ja. Får jag fråga, vet du hur det är med personer som har uppehållstillstånd, arbetstillstånd eller uppehållstillstånd av andra skäl, och som har ett arbete och sen hamnar då i och få sjukpenning? Nej, här kvalificerar man ju sig med SGI då, sjukpenningsgrundad inkomst. Fast det gäller inte bara medborgare? Nej. Det gäller både EU-migranter och de med uppehållstillstånd och sånt. Så att, men de måste ju ha en sjukpenningsgrundad inkomst för att vara med i systemet. Ja, så de måste ju ha jobbat för att komma med. Men där kan jag tycka liksom att jag brukar alltid sätta mig in hur jag själv skulle se på det om jag var arbetskraftsinvandrare till ett annat land, till exempel USA. Mm. Och så hade jag arbetat där. Jag vet ju att jag vistas där på nåder. Kan jag inte försörja mig, då kan inte jag, alltså jag kan inte ställa något krav alls på det amerikanska samhället. Att jag då skulle gå runt och ticka sjukpenning där. Mm. Alltså jag hade absolut inte blivit förvånad och sagt, Erik, tyvärr, du får åka hem. Liksom. Mm. Så att det kunde man börja med. Alla som är här på arbetstillstånd. Mm. Liksom. Ja, men du kan gå på sjukpenning någon vecka eller två eller tre. Liksom. Men
men ett halvår, nej. Tyvärr, det är bara tillbaka. Liksom. Ja, sånt, arbetskraftsinvandring och sen när det har missbrukats som det har gjorts nu, ja. Att det har varit så lätt, då skulle man ju kunna ha de här 180 dagarna så att säga. Att, om man inte är svensk medborgare och man har just är här på arbetskraftsmeriter så att säga, då kan man säga nej, men då finns ingen anledning att betala längre. Sen självklart, om de har köpt sig en bostad och de har ett sparkapital på några miljoner, ja, men var kvar i Sverige då, absolut. Mm. Det spelar ingen roll, sådär, bara man är laglydig. Men om man inte försörjer sig själv, då tycker jag inte att det är Sveriges sak att upprätthålla liksom, ett leven i Sverige. Utan då får man väl åka tillbaka där man kommer ifrån. Mm. Såvida inte då man har liksom drabbats av någon arbetsplatsolycka, såklart. Då får man väl... Liksom, ja, det kan ju vara den... försäkring också kanske. Ja. Men nej, okay, det var en liten parentes, men det är mycket sånt där tror jag. När man pratar om såna här regler, det är mycket sidogrejer, ja. Som man bara kan ta bort direkt. Liksom. Det gör ju det. En lättnad till, för du frågade om den där stupstocken som man mycket pratade om. Ja, innan vi började på det, ja, precis. Så jag kollade upp det och det var alltså att alliansregeringen då 2008 införde ett tak för antalet sjukskrivningsdagar som man kan få. Och de kan längst vara 914 dagar då, alltså 2,5 år. Med undantag för vissa då allvarliga sjukdomar. Men den regeln avskaffades 2016 då, så det finns ingen bortre gräns på det sättet. Det finns ingen stupstock sen. Utan det är den här omprövningen som sker då. Ja, och då prövas man... Mot arbetsmarknaden, ja. Ja, så då är det så att om man efter dag 365 blir erbjuden ett jobb någonstans i Sverige, så har man två val. Antingen tar man det jobbet eller så blir man av med sjukpenningen. Ja. Så, ja. Och det kan ju tyckas lite hårt. Alltså jag har pratat lite med Mattias Karlsson om det här faktiskt. Och han försökte väl mjuka upp min lite mer högerinriktade just det. ekonomiska politik. Det man ibland måste ta hänsyn till, det är ju att den här personen är ju en del av lokalsamhället. Mm. En som är sjukskriven kanske då är fotbollsledare på fritiden och har sin familj där. Och vad händer med familjen om man måste bryta upp från där man bor bara för att man inte ska liksom förlora sin inkomst och så. Men det där är ju väldigt... Egentligen kan jag tycka då att man borde skola om sig, försöka få ett jobb på den ort man bor på och helt enkelt sänka sin levnadsstandard. Det är ju jättetragiskt om man har fått någon skada genom arbetslivet eller utanför arbetslivet för den delen. Ja, oftast är det ju det utanför. Ja, som gör att man inte kan arbeta vidare. Men samtidigt så frågar ni om den oturen så att säga ska verkligen belasta alla andra. För det är ju det som händer, det belastar ju kollektivet då. Ja, det är precis. Det är ju det att man, det blir en sån standardförsäkring. Och det kan det ju inte vara med tanke på vilka kostnader det innebär. Men en sån där del som jag tycker också är riktig, det är Julia Kronlid framför där, det är ju att det är inte bara som du sa, att om man får ett arbete så får man välja mellan, utan det är det att Försäkringskassan prövar mot även fantasijobb. Alltså, du skulle kunna vända papper här, så därför får du inte vara sjukskriven längre. Men det finns inga jobb som bara vänder papper. Men du blir ändå av med sjukförsäkringen, för du skulle kunna söka ett jobb om det fanns. Alltså, och där tycker jag det är viktigt att man tittar över systemet, hur det fungerar. För det kan inte vara hur mycket fantasijobb som helst som man prövas mot. Va? Nej, precis. Men det här är ju... Det är ju väldigt tragiskt egentligen att vi sitter här nu och säger att å ena sidan måste man vara hårdare och å andra sidan så kan man inte vara hur hård som helst. När det finns otroligt mycket kostnader i samhället som man kan dra ner på.
Men givet det läge vi står i nu, så ja, det är väldigt dumt att ge människor incitament att tacka nej till jobberbjudande. Ja. För det är egentligen det som händer i praktiken, att om man inte ska prövas mot fiktiva jobb, och sen, jag menar, det kan ju vara om jag inte vill ha ett jobb, ja, men då i slutet av jobbintervjun så ska jag passa väl på att hylla Adolf Hitler liksom. Ja, för att slippa få jobbet. Ja, just det. Jo, nej, men det är jäkligt svårt det här, för att man vill ju i attityd och moral så vill man ju att folk ska ha det där gamla arbetsmoralen som gällde i Sverige. Att man såg det som en del av sin stolthet att man försörjde sig själv. Alltså, så var arbetarklassen i Sverige förut, att man ville inte ha det. Sossarna klagade på 60-talet att man fick inte arbetarklassen att söka de bidrag som sossarna varit snälla nog att införa. För man ville klara sig själv. Alltså, det ligger en moralisk oerhörd vinst i form av stolthet att veta att jag har försörjt mig själv. Jag ligger ingen annan till last, som mitt uttryck lyder. Och det tycker jag är helt riktigt, att så ska det vara. Det ska inte vara det som är motsatsen och som ofta gäller idag. Det vill säga, jag är ett offer. Jag klarar inte av det här därför att det ställs för hårda krav. Och alltså, hela tiden den där offerrollen, att andra har för hårda krav på mig, jag klarar inte av det och allt det där. För det är tyvärr så att det där med arbetsplatsolyckor och andra typer av sjukdomar och så. Andelen som har sådana riktiga läkarintygsgrundande sjukdomar har minskat, utan det är psykologisk ohälsa som har ökat. Mm. Och det är ju, det är väldigt tragiskt på många sätt. Och varför har det blivit så då? Ja, det kan man, jag tror det har med det här med att inte ligga andra till last. Mm. Då hade man ett klart mål. Alla hade det oavsett utbildningsnivå. Så hade man det. Försörj dig själv, då är du en fullvärdig medborgare här. Då kan ingen trampa på dig. När den har försvunnit och istället kommer Olof Palme och står det, du har rätt till allting och du behöver inte göra något, du har ändå rätt till det. Då blir det helt enkelt någon annan ska ordna mina grejer. Och får jag inte dem, ja, då mår jag dåligt. För jag får inte det jag vill ha eller vad jag behöver. Andra är så elaka mot mig, de ger mig inte vad jag vill ha. Då blir man psykisk ohälsa liksom. Alltså jag generaliserar ju grovt här nu, det måste ju alla förstå. Mm. Men alltså den grundläggande mekanismen tror jag finns där. Sen är det väldigt olika i enskilda fall där det är fullt berättigat och som sagt i andra fall inte alls. Va? Och det handlar om ledarskap i samhället skulle jag vilja säga. Politikerna borde ta på sig en roll av att förklara vad samhället är, vad samhällsgemenskapen går ut på. Att om du vill ha stöd när du behöver det, då måste du faktiskt göra allt vad du kan för att själv försörja dig och också betala skatt till det gemensamma. Alltså att man förstår den här dubbelverkan och lever upp till den. För då tror jag att då skulle det här lösa sig själv om folk inte sätter sig i offerroll i onödan, så då skulle de här systemen räcka till det. Mm. Sen är det så här att allt färre försörjer allt fler i Sverige. Och det tror jag, alltså det är därför högpresterande människor går in i väggen, tror jag. Att arbetsgivaren ser att men här är en person som verkligen kör på liksom, är lojal, duktig och kan få fram resultat så att säga. Ja, men den personen kan vi liksom lägga på mer arbetsuppgifter på. Mm. Och det är också ett resultat, anser jag, av det här högskattesamhället. Man måste jobba något fruktansvärt för att komma någonstans i livet. Och om man hade sänkt skatterna totalt sett och kanske inte skifflat ut dem till förorten eller till andra länder, då hade man ju kunnat bygga upp sig, komma dit man vill komma ekonomiskt och stabilitetsmässigt och kanske vara skuldfri på sitt boende till exempel med en lägre arbetsinsats. Just det.
Men det är bara spekulationer. Jo, men det där är intressant. För den dök upp inom borgerligheten då när man började. Det var framförallt Anders Borg som körde den här arbetslinjen. Då var det ju en del kulturellt borgerliga som sa, men varför ska allt ligga på arbete? Arbete är ju inte hela livet. Och då skrev jag det var ett blogginlägg då, eller om det var Finanstidningen, att nej, men motsatsen till arbetslinjen är inte oarbetslinjen utan det är bidragslinjen. Det är liksom det att man går inte från arbete till bidrag. Det är det som är det viktiga med att hitta de rätta incitamenten i de här systemen. Och det höll jag alla med om då. Så att det blev ju etablerat där att vi ska inte ha bidragslinje. Ja, nej, men det är väldigt det är en väldigt sån här skarp linje. Har du ett högskattesamhälle, liksom, det blir väldiga trösklar in. Och då måste man komma över den där tröskeln för att överhuvudtaget vara liksom, vad säger man, tilltänkt eller ha möjlighet att äntra arbetsmarknaden. Precis. Jo, nej, men jag kommer ihåg då, nu har skatterna varit höga rätt länge, men när jag var liten så vet jag, det var vänner till föräldrar som jobbade en viss period och så sen slutade jobba och levde på sparade pengar en period för att skriva eller göra annat sånt där som där man visste att man inte hade några inkomster så att säga, och så jobbar man en period och så ägnar man sig åt självförkovran så att säga. Det är väldigt svårt att göra idag. Nej, men det är så, och jag tänker på det här med sjukpenningen, så här, vilket ansvar har individen för att göra sig anställningsbar? Nu byter jag lite, inte ämne men inriktning här på diskussionen, för att om man då, alltså från början så var ju sjukkassorna, de var ju helt initierade av arbetarna, det vill säga att man organiserade sig, som betalade man gemensamt till en kassa. Ja. Och då, jag menar, om man då tog arbete i en bransch som var, om man säger institutionstecken, drabbad av hög arbetslöshet, ja, då kunde man väl räkna ut det. Okej, det här jag betalar in till den här sjukpenningkassan eller arbetslöshetskassan eller vad man nu betalar in till, och jag blir sjuk. Ja, eller säg att det var väldigt sjuk- och skadedrabbad bransch då. Vi lägger bort arbetslösheten. Ja, då finns det ju mindre pengar kvar till mig. För staten skjuter ju inte till någonting till den. Så att det var en ohållbar konstruktion. Ja. Att liksom, blir man skadad i ett visst arbete där många blev skadade så fick man mindre. Just det, för de var just det. Ja, så därför är det ju fullt rimligt att staten går in. Men det kan ju inte gå hur långt som helst. För att säga att man bosätter sig i en byhåla och sen så får man arbete som violinist. Och sen skadar man handen så man inte kan spela sin fiol längre. Är det verkligen rimligt då att man kan leva på sjukpenning ända tills dess man går i pension då? Där spetsar du till det och visar problematiken vi pratade om förut. Det är alltid svårt. Men där har du ett sånt typfall, ja, precis. Väldigt specialiserade jobb, och då är det ju så, kan man inte utföra det, då måste man söka sig till något annat, även om det är tråkigare och sämre, för att det kan inte vara gemenskapens uppgift att försörja på den nivån man hade när man kunde göra det här, spetskompetensen eller vad det nu var för någonting, va? Så det är enormt mycket sådana här avvägningar som är jäkligt svåra att göra. Ja, men därför tror jag att man måste ha någon parameter med det här också, att det är egna ansvaret. Ja. Och det måste man ju ta, det är ju tufft liksom, men det måste man ju ta från det att man går ut gymnasiet egentligen. Mm. Eller kanske till och med innan man börjar gymnasiet när man väljer linje. Och säga, okej, jag väljer det här smala yrket och jag vet det att om jag skadar mig så jag inte kan fortsätta med det, då kommer jag få en radikalt lägre ekonomisk situation, alltså radikalt sämre ekonomisk situation. Men lyckas jag så kommer det gå väldigt bra, eller att man tänker, ja, det här är mitt kall, så det spelar ingen roll om jag inte lyckas eller om jag skadar mig på vägen, då blir det som det blir. Nej, men just det, där kan man ju nämna en annan grupp, det är ju just elitidrottare.
de kan ju, den första gruppen som tjänade mycket pengar var väl tennisspelare då, och Björn Borg fick ju enorm kritik när han flyttade till Monaco då, för att han konstaterade att jag kommer inte kunna spela tennis särskilt många år på den här nivån, alltså i den här miljoninkomsterna han fick då kommer ju ta slut. Och då vill inte han skatta bort 95% av det under de åren. Han slutade ju när han var 26 sen. Utan då flyttar han till Monaco för att kunna spara. Och det blir en ramaskri kring det där. Men det är alltid så när någon går först. För sen när Ingemar Stenmark gjorde samma sak, då var det inte alls samma kritik. Det är ju samma sak där. De kan ju inte säga, nej, men nu orkar jag inte spela tennis, så nu sjukskriver jag mig resten av livet. För jag kan inte tävla i, vad heter de här ATP-tourer. Ja, Så nu får svenskarna betala min försörjning på den här nivån jag hade när jag kunde spela. Alltså, och många, tyvärr har många den attityden, att det ska vara så. Att det är det som är trygghet. Men då är det väldigt bomullssamhälle man skapar som inte går, för att ja, det är ju bara att tänka sig vilka kostnader det blir. Va? Så det gäller hela tiden och ha den här balansen. Och då tror jag som sagt att ha tillbaks arbetsmoralen där alla förstod och fick med modersmjölken lära sig att du ska inte ligga andra till last om du kan låta bli, är oerhört central. Och det är det som ligger bakom hela den svenska välfärdspolitiken. För man har inte vågat starta de här systemen om det inte varit så att arbetarna var så strikta och ville inte ha bidrag när man inte behövde. Det var därför man kunde, det är lite en paradox där, i och med att man, generationerna som var födda på 1800-talet och fram till 1920-talet kanske, de ville inte ha bidrag, och då kunde man vara ganska generös, för det var ingen som begärde dem. Men sen när 40-talisterna, de här socialisterna kom, då blir det pang, så ska vi ha ut allt vi kan ur systemen, och då måste man ju vända dem och ha väldigt strikta regler. Men rättvisa och rimliga, och det är det som är ett helsike att hålla ordning på. Ja, och det är ju alltså, man kan ju ta liksom ytterlighetsexempel inom den här gruppen som får sjukpenning. Och jag tycker att det är ju en viss skillnad om man har en sjukpenninggrundande inkomst som baserar sig på ett års arbete eller som baserar sig på 30 års arbete. Jag menar, rent moraliskt kan jag tycka att den som har gjort rätt för sig 30 år och betalar in till det här systemet kan man ju vara lite... Ja, där har du en SGI, vad jag vet, så är det bara vad man anmälde senast som inkomst. Ja, där kan man ju jobba upp ganska snabbt, ja. Men man förlorar snabbt också. Just det, för att man inte har den. Ja, precis. Ja. Så där har du rätt. För det där längre tänket, det finns ju i pensionssystemet däremot. Ju. Mm. Så att det är möjligt att det är en idé att föra in det som en parameter i hur generös man ska vara när man bedömer ett sjukdomsfall på gränsen, så att säga. Mm. Känner du någon i riksdagen som du kan dra den? Jag hoppas några kanske lyssnar. Ja, precis. De får slänga in det här. Men det här var ganska... Det här, är det någonting, jag minns inte varför vi tog upp det. Håller de på att debattera eller någon utredning? Nej, men det är det att i och med att SD ställer upp på den här översynen av sjukpenningen i socialförsäkringsutskottet, så finns det en majoritet för det. Mm. Som går emot då de borgerligas mer restriktiva hållning. Så här är ju ett exempel på att Sverigedemokraterna inte är ekonomiskt högerparti, så att säga. Mm. Just det. Nej, men lägger man in en sån parameter också med hur länge man har betalt in till systemet, då skulle till och med jag kunna ställa mig bakom det. Precis, exakt. en annan grej också innan vi går till nästa punkt var det att... Vi fick in ytterligare en tennisreferens. Just det. Men den kom inte från mig den här nej, gången. Nej, så det var väldigt roligt. Sifo har mätt väljarstöd lokalt i flera kommuner. Jag trodde det var Sölvesborgs kommun själv som hade beställt den här Sifo-undersökningen. Ja, vem som har beställt vet jag inte om det är partiet eller om det är
Ja, det ja, jag kanske men har det, fått dem avfört. Ja, men det, SIFO gör ju det de får betalt för, så att säga, att ställa frågor. Och det som är offentliggjort är ju utfallet då i SIFO-mätning i Sölvesborg. Vilket parti skulle du rösta på i kommunvalet i Sölvesborg om det vore val idag? Och då har Sverigedemokraterna ökat det med 8 procentenheter då till 37% utav kommuninvånarna. Och Moderaterna går också fram lite grann till 19, medan Socialdemokraterna tappar då till 28%. Och det är rent fantastiskt. Alltså, när jag tittar på mätningar i det här är ju Blekinge. Blekinge har ju varit en socialdemokratisk län väldigt länge ju. Att de är nere på 28% nu är ju rätt otroligt ju. Och det som är väldigt positivt är ju det att här är ju en kommun där då Sverigedemokraterna har kommunstyrelseordförandeposten. Alltså, Sverigedemokraterna är ytterst ansvarig för den politik som bedrivs. Och kommunen bedriver ju väldigt omfattande verksamhet ju, med daghem och äldreomsorg och skolor och allt det där. Va? Och att då det här nyaste partiet visar att man kan sköta det här. Och att medborgarna i kommunen är nöjda med det är ju en väldigt tydlig signal inför riksdagsvalet, tycker jag. Mm. Och det gäller inte bara Sölvesborg, utan partiet går ju fram också i alla kommuner där man har stort inflytande då, som Bjuv, Hörby och Svalöv. Då. Ja, jag ser det. Bjuv, där har man 42%. Ja. Så. Precis, man fick ju hela 33%, det var ju den kommun där man ökade mest i 2018 då. Men man har alltså fortsatt att öka när man nu har, efter en del krumbukter då, för att de gamla partierna, särskilt sossarna, vill ju sabotera när de inte kan styra själv, så att säga. Men man har ändå lyckats och prestera så att kommuninvånarna tycker att man vill, eller ännu fler vill rösta på det nya partiet. Och det bättre betyg än så kan man ju inte få. Nej, men precis. Sen vill jag bara inflika att sossarnas stora väljarstöd generellt sett beror inte på att de är så bra på att bedriva politik. Nej, det är ju det som är osynligt. Alltså, det är märkt att i Sverige är väljarna väldigt lojala, alltså, jämfört med andra länder. I andra länder så byter man väldigt lätt parti, särskilt när det är flerpartisystem som i Europa och en del andra länder, så är det väldigt skiftande stöd som man får. Men i Sverige så är det väldigt trögrört. Alltså. Jag vet inte varför det har varit på det viset. Socialdemokraterna i Grekland har ju borta. De hade 44% 2009. Men 2017 var de borta. Ja, men var inte det ett yngre parti också? Jag försökte googla på det där. Nej, men jag tror att de flesta de har i alla fall funnits hela efterkrigstiden, de här i Europa, de här socialdemokratiska partierna. Mm. Ja, du har socialistpartiet i Italien som länge var regeringsbärande parti i Italien, även om de bytte varannan månad ungefär, så var socialistpartiet alltid med och tävlade om premiärministerposten. Och 1994 var det så, imploderade de, eftersom de var, och även Kristdemokraterna ska man säga då, som var det andra stora partiet i Italien, i stort sett försvann, därför att då avslöjades det att trots att de här partierna har sagt att vi motarbetar maffian, det är en viktig uppgift, så kom det fram då när man började knäcka de här organiserade kartellerna att de här partierna var ju helt insyltade med maffian i allting. Va? Och det var ju då Berlusconi kom fram med Forza Italia som blev alternativet. För då tappade italienska väljarna fullständigt förtroende för de gamla partierna. Den planeten har vi inte i Sverige. Nej, inte på den nivån. Vad jag vet. Nej, inte på den nivån. Det var inblandade i mord och sånt. Det tror jag inte något parti i Sverige är. Nej. Men man ska nog inte underskatta det här heller, att arbetarrörelsen och partiet Socialdemokraterna har krokat arm sen förkrigstid. Mm. Och att man haft ett antal decennier på sig till att liksom bygga upp någon sorts
ben ut i civilsamhällena. Ja, precis. Mm. Det, och just att man använder Per Albin Hansson. Jag gjorde lista på Sverige har varit Sveriges bästa statsminister genom tiderna, och då går det inte gå runt Per Albin Hansson. Alltså, han var en extremt slug person som först manövrerade ut all konkurrens inom socialdemokratin och sen manövrerade ut borgerligheten i 40 år. Därför att han, genom att han tog folkhemsidén som en konservativ idé, så bytte han ut det som var vänsterns agenda, och i många vänsterpartier fortfarande är det internationalen, internationella arbetarrörelsen, att man är internationalist, och så klasskamp då, strid inom landet mellan olika grupperingar. Inom att Per Albin sa folkhemmet, då bytte han klasskamp mot gemenskap och internationellt utblick mot nationell välfärd. Så att han knäckte koden, kan man säga. Så han tog luften ur alla icke-socialistiska partier genom att ha den här agendan. Och så använde då tillväxten i landet för att bygga upp välfärdssystemen. Ta en del av löneutrymmet för att skapa gemensamma system. Och det är det som gjorde att socialdemokratin fick den starka ställning de fick på 1900-talet. Och det är ju den de lever på fortfarande, arvet av att en gång i tiden var de skickliga. Mm, just det. Men jag tror, om man ska se den här enorma hoppet från valresultatet för Sverigedemokraterna till opinionsmätningen Per idag eller förra månaden, förra månaden. Ja, just det. Ja, då, det jag kom osökt att tänka på det här som du, jag tror att du beskrev det som en ketchup-effekt. Men då pratade vi om att kvinnor inte röstar så mycket på de konservativa partierna och SD i synnerhet. Där tror jag kanske att vi ser den effekten. Just det, genom att man i kommun, eftersom det är just de sociala välfärdssystemen som är och väldigt nära vardagen då, som daghem, skola, äldreomsorg och så. Och då har Sverigedemokraterna i Sölvesborg visat att man kan leda och förbättra den verksamheten. Då kanske det är det som gör att kvinnorna har kommit till där. Ja, och jag menar, man får se hur de gör i praktiken. För att innan valet så hette det väl liksom att Sverigedemokraterna ville förbjuda homosexualitet och att man hatar barn. och sen när man då kommer till makten och så ser den vanliga invånaren i Sölvesborg att men, det har inte blivit sämre. Det har ju till och med kanske blivit lite bättre. Och ja, den här Louise Eriksson, hon verkar ju jättetrevlig. Hon är ute i verksamheten och försöker lära sig dem och tar verkligen hand om kommunen och går in för sitt uppdrag till 100%. Jag har ju ofta tyckt som Sverigedemokraterna, och nu när jag inser att de inte är skapta av djävulen, så då kan jag lika gärna rösta på dem. Just det. Nej, men jag tror att det ligger en del i det, för just eftersom det är det här jordnär, så där spelar inte smutskastning samma roll. För om man ser att det händer saker i den egna vardagen, att man får rätt utfall som man vill ha, då spelar ju andras gorman inte lika stor roll. Ju. Nej, och det är väl den här effekten som man väntar på lite grann på riksplanet. Ja. Det tar tid i demokrati. Jag vet inte, Jim Åkesson kommer väl in i valet 98 i Sölvesborg fullmäktige. Ja, kanske det. Så det har ju tagit liksom 23 år innan man är här. Ja, just det. Ja. Det är det som är lite jobbigt, att det tar sån tid. Va? Men jag hoppas ju fortfarande på catch-up-effekten. Ja, sen tror jag att de lokala partiet där, Socialdemokraterna i Sölvesborg på lokal nivå, de kanske har blivit mer överrumplade än Socialdemokraterna på riksplanet. För att de har ju på riksplanet har de ju fortfarande tid på sig att visa tuffare tag, så att säga. Men jag tror att i och med att det är så trögrörligt, så för varje år som går så kommer den här långsiktiga trenden som vi var inne på i förra programmet
hålla i sig. Och det är mycket möjligt att om vi tittar 10 år framåt att det ser likadant ut på riksplanet. Så att säga. Som i Sölvesborg. Ja, men det är precis. Det är goda framtidsutsikter kan man säga. Ja, precis. Ja, i och med att vi spelar in inte mindre än 3 program idag så kan varje program i sig inte bli så långt, för då kommer vi stupa. Nej, det här är kort, det är bara 1 timme. Ja, jag tänker, men jag skulle kunna sjukskriva mig för sig. Ja, just det. Går in i väggen. Synd att jag inte tar ut någon lön, så att då är det inte, har ingen ekonomisk uppsida av att göra det. Nej, ja, just det. Men det om det, nästa vecka så ska vi prata om ett annat folkhemsämne, nämligen hyresrätten. Just det. Och sen så... rikspolitik. Just det, där en för detta partiledare menar att en annan för detta partiledare har skapat ett helvete. För det egna partiet, ja. För det egna partiet, ja, precis. Fast vi menar att den för detta partiledaren har skapat ett helvete för landet. Ja, just det. Det är en skillnad. Ja, så då vet ni säkert vilket parti det gäller. Men tills dess så säger vi ha en fortsatt trevlig vecka, så hörs vi om exakt en vecka. Ha det gott. Hej.